den typen av kriminalitet som diskuteras väldigt mycket är starkt narkotikarelaterad. Och om man kollar på vissa länder i Sydamerika så styr ju inte kartellerna där över en dag. Det är ju någonting de har byggt upp med att köra, alltså liksom bygga upp starkt kapital, bygga sina verksamheter starkare. Och den frågan jag ställer mig är, när kommer svenska poliser, polischefer och politiker börja bli hotade till att springa de kriminella sak? Hela det här avsnittet av Sveriges viktigaste podd, Trygghetspodden, hör du på trygghetspodden.se.